Full fart i kaninlådan. Hej Tjockising. Hej Tjockising. 3 namn. Tjockising, Skrollan och Fågel. Och odöpta. Mamma och flickan äter mat. Så är det söta. Kan vi vara i en hög då så behöver ni inte skrika så hemskt. Nej, nu kommer mamma. Men så smutsig var de inte, eller tjejen. Tjockising. Hej Tjockising. Det är himla sytt då. Det är himla sytt. Har det gått Sickan? Ja, de är smutsiga. De är så smutsiga nu så. Kurr på dig, ja. Men hallå. Mosar den. Du mosar dem ju, gumman. Ja, jag vet att du vet vad du gör, men det vore dumt om du kväver dem. Eller hur? Du går på fel ställe. Så suger ni fast. Det är Tjockising. Ska ni vara i fred lite? Ja. Du går åt fel håll, du grabben. Där är mamma. Ni är fasen bara 5 dagar gamla. Man kan inte lämna mamma än heller. Ni måste ju vara 12 veckor. Hus på er.